God kväll alla där ute i cyberrymden. Ikväll tänkte jag vi skulle snacka lite om ett inlägg de har gjort i Riks. En mycket bra kanal på YouTube av Sverigedemokraterna där de tog upp ett intressant avsnitt och resonerade lite i vad det kan bero på att majoriteten av kvinnor numera röstar vänster. Samtidigt som majoriteten av män röstar höger. Vad det kan bero på helt enkelt. De resonerade lite i detta. Tog en liten snack om saker. Och Socialdemokraternas jämställdhetspolitiska talesperson Annika Strandhäll, hon skrev en debattartikel i Aftonbladet om det här där hon menade på att ja, de är så dumma så klockorna stannar. Jaha. Men Annika Strandhäll, är det inte så att man måste kunna se skillnad på män och kvinnor? Nej, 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 det är ingen skillnad på män och kvinnor. Så länge det inte är männen som är negativa, eller hur? Ja, för det finns ju toxisk maskulinitet, eller hur? Toxisk maskulinitet som kanske innebär att de flesta mördare och våldtäktsmän och misshandlare är män. Så är det väl, Annika Strandhäll? Är det inte på det viset? Och som man skulle jag ju precis som dig, som kvinna, Annika Strandhäll, blir arg nu och säga nej, det är så dumt så klockorna stannar. Män är väl inte dummare än kvinnor, eller hur? Men bara för att män inte är dummare än kvinnor så innebär ju inte det att det är skillnad på kvinnor och män. Och både positivt och negativt. Somliga saker är negativt för män. Just då till exempel att det är fler män än kvinnor som är till exempel våldtäktsmän då, va? Ja, det är fler män än kvinnor. Och det kan vi ju betrakta som negativt. För män, eller hur? Och kanske även för kvinnor på sitt sätt. Men Annika Strandhäll, du förstår nog min poäng där, va? Eller hur? På samma sätt så kan man ju mena på att också kvinnor har sina negativa grejer. Eller hur? Men det gillar inte du som feminist, eller hur? Utan du menar på det att, ja, män är naturligtvis sämre än kvinnor, såvida de inte är likadana. Men annars så är de likadana. Eller hur? Men Annika Strandhäll, eftersom du röstar vänster. Jag antar att det är på det viset. Jag kan inte säga säkert för jag vet ju faktiskt inte hur du röstar. Men som någon form av vänsterpolitiker så skulle jag ändå gissa att det är på det sättet. Då antar jag att du tycker det är klokt av kvinnor, majoriteten av kvinnor, att rösta vänster. Och
Jag antar att du också tycker att den här minoriteten av män som röstar vänster faktiskt är kloka de också. Va? På samma sätt så är det nog med de här sverigedemokratiska kvinnorna att även om de i en stor grupp, om man tar alla kvinnor, så är ju majoriteten av dem inte sverigedemokratiska kvinnor. Men den grupp som är det, de anser nog faktiskt att de själva röstar klokt. Jämfört med till exempel dig. Det anser de nog. Så i din lilla fråga som du ställer i debattartikeln är att tycker ni verkligen att ni själva är dummare än män? Naturligtvis tycker de inte det. För de anser ju att de själva röstar rätt. Va? Vad de inte tycker är att ni som röstar vänster är klokare än de som röstar till exempel på Sverigedemokraterna. Va? Oavsett kön. Det är så de resonerar. Va? Det handlar om vad de röstar på. Va? Precis som till exempel det här då med ifall man är våldtäktsman eller inte. Jag vet att majoriteten av våldtäktsmän är män. Men jag blir inte arg och tycker att ja, om någon hävdar att det är så, då blir jag arg på den personen och tycker att menar du på att jag är en sämre människa? Nej, det är inte så. För jag är ju ingen våldtäktsman, även om jag är man. Likadant är det med de här sverigedemokratiska kvinnorna. De anser inte att de själva är dumma i huvudet. Eller för den delen dummare än män. Eftersom de anser att de själva röstar rätt och klokt. Va? Det de anser är att du och majoriteten av kvinnor som röstar vänster alltså, av någon anledning har en negativ del av kvinnligheten. Precis som att det finns en negativ del av manligheten, va? Va? Män och kvinnor är olika. Och det finns negativa varianter av manlighet. Och negativa varianter av kvinnlighet. Så är det. Så är det. Och det var det de snackade om. Och de kom inte med svar om vad det handlade om. Utan de resonerade om vad det berodde på. Va? Lite fördomar och sådär. Men bara ett litet snack. För att det är fler kvinnor som röstar vänster. Det är fakta. Vad det beror på däremot. Det är inget fakta. Men att resonera runt det. Det är inget fel med det. Det är inget fel med det. Men om man som de här sverigedemokratiska kvinnorna som du talar till anser att majoriteten av kvinnor röstar fel. Ja, då tycker de naturligtvis att av någon anledning röstar majoriteten av kvinnor fel och det är negativt. Det tycker de självklart. Va? Precis som du då tycker att majoriteten av män
röstar fel. Det tycker naturligtvis du är en form av toxisk maskulinitet kanske. Va? Någonting är så dumt så klockorna stannar här. Och det har inte med Sverigedemokraternas kanal Riks att göra. Utan det har med dig att göra, Annika Strandhäll. Det här med feminismens syn på att män kan vara sämre än kvinnor. Kvinnor kan vara bättre än män, men aldrig sämre. Va? Lite märkligt det där. Kvinnor och män kan vara olika. Ibland är män bättre. Ibland är kvinnor bättre. Inget konstigt med den saken. Det är på det viset. Det är ganska bra att vi kan hjälpa varandra på det viset, va? Och jämställdhet. Det handlar ju om att man får göra som man vill oavsett man är man eller kvinna. Man får göra som man vill. De här människorna i Riks, de har ju inte påstått att ja, men eftersom kvinnorna är dumma i huvudet så ska de stå vid spisen. Det är faktiskt inte det de säger. Det är inte något i den stilen de har sagt. Det de gjorde var ju bara att resonera lite kring vad beror det på att majoriteten av dem som röstar vänster är kvinnor. Det var bara det de snackade runt. Inget annat. Jag förstår inte varför ni flippade så mycket över en sån lätt grej. Va? Det är som om jag skulle flippa kring den här faktan att majoriteten av mördare är män. För det är på det viset, va? Och då skulle jag liksom bara, menar du att jag skulle vara våldsam av mig för att jag är man? Det är så dumt så klockorna stannar, Annika Strandhäll. Om du tycker som jag, eller om du inte tycker som jag, swisha en liten slant till 0730 46 7053. Gör det även om du inte tycker som jag. Och skriv någonting klokt och artigt i kommentarsfältet. Klicka på gilla. Klicka inte på gilla. Då blir jag ledsen. Och prenumerera. Och skicka runt det här goda inlägget till vänner och bekanta.